3144 eller 3157 är det. Funktionen f av x är lika med 2x upphöjt till 3, så 3x upphöjt till 2 är därmed 3. Är för x större eller lika med negativ 1 mindre är lika med a. Största vädret är värdet, inte vädret. Värdet är a. Är 3. Så har vi i är lika med, eller f av. F av x är lika med 3. Största värdet. Värdet. Okej, så f'x nu då är lika med 6x upphöjt till 2, så tar vi 3x upphöjt till 1. Nej, 6x också. Så har vi 6x upphöjt till 2, så tar vi 6x är lika med 0. Då har vi 6x, finns 6x till båda. Så har vi x, så tar vi 1 är lika med 0. Så har vi två möjligheter, x sub 1 är lika med 0, x sub 2 är lika med 1. Så f av 0 och f av 1. Och sen har vi också f av negativ 1. Så f av 0 är till 3. Så det betyder att det går från 3, 0 då. X är a. A här går 0 också. F av 1 är 2 multiplicerar 1 upphöjt till multiplicerar inte minus 3. Så tar jag 3 multiplicerar 1 upphöjt till 2 plus 3. Och det här är 0. Då är det 2. Och även den, det går bra också att a är lika med 1. Varför det? Därför vår största är 3. Så länge den går inte över. Okej? Så har vi f av negativ 1, så har vi 2 multiplicerar med negativ 1 upphöjt till 3, så tar jag med 2 multiplicerar med negativ 1 upphöjt till 2. Nej, 3 ska det vara. Förlåt. Plus 3. Och det är också 2. Blir det? Negativ 2. Förlåt. Så det är utanför redan. Men här är det intressant. Vi kan testa f av 0 är 3. F av 1 är negativ 2 redan, så det går inte. Det börjar i trean där. Den börjar så här nu. Så trean där, den börjar så. Därför är det en extrem värde ju. Så där. Men det går ner lite till när det f av 1, när a är lika med 1. Ska vi testa när a är lika med 2, alltså x är lika med 2, så har vi 2 multiplicerar 2 upphöjt till 3, så tar vi 3. Multiplicerar med, vad blir det nu då? 2 upphöjt till 2 plus 3 är lika med, vad blir det? 16. 16 minus 12 plus 3. Det är 7, det är redan för stor. Och det måste vara någonstans. Om vi tittar på grafen på den, så ser vi att vi har 1,5 är lika med 3. Och om vi följer den här nu då. Nej, om jag tar trace istället. Trace. Om jag följer den här från 3, 1,5. Så ser jag att det är under 3 allting den här.
upp till 0. Och så blir det 1 igen. Okej? Okay? Så ser vi det. Mm? Så om vi säger att under 3 är från och med 0, men är till och med 1,5 enligt grafen då. Ska vi se en gång till grafen här. Kanske det är för mycket. Om vi tar gesol då, och då tar vi f6 där. Och sen tar vi x kall f2. När vi vet att y är lika med 3. Så det finns när x är lika med 0, där har vi hittat. Men den andra hittade vi inte. Men här ser vi att 1,5 emellan dessa. Mellan 0 och 1,5. Det går vi inte över 3 igen. Så alla dessa värde för x kan vi använda som intervall till a, till det här intervallet. Okej? Okay?